Idag så ska ni få hänga med mig och Lova på vår lilla YouTube-kanal, eller Silly Rush YouTube-kanal, rättare sagt. Idag ska vi göra ett litet schema. Till dem. För på söndag så ska vi ha klubbmöte och det är fredag idag. Så vi planerar lite. Nu ska jag göra så här. Ska vi börja med schema för Silly Rush klubbmöte på söndag. Och det är bara jag och Lova här. Och här ser ni ett litet schema. Har vi. Och jag kommer att skriva. Här ska vi börja med att välkomna. Och sen ska vi ge platser. Ja, men här så ska ni se regler. Ni ser inte att Lova skriver. Alltså jag bestämmer inte, hon så här, säger ja till det och så här. Men här som ni ser. Ja, men vi har varit fulla. Här har vi själva de här eventen. Vi har så här regler till klubben, men jag tänker att vi kanske kan göra några nya regler. Och det vi kommer med på. Klubbinfo. Fixa smeknamn till alla. Vi brukar göra så att vi kör med smeknamn. Nu ska jag försöka fixa så att alla får chansen att ha event i veckan och tid när och vart. Det är väldigt viktigt, så är vi med vår klubb, att fixa så att alla får chansen att ha event i veckan och tid när och vart. Ja, tycker hon? Nu ska jag... Nu så tänker jag... Så är vi klara. Det är bara ett litet förberedelse. Och då har vi 1. Välkomna. Ge platser, fixa nya regler, fixa smeknamn till alla, fixa event. Just det, en sista sak. Ge dem sköt
för. Jag bara ser de nya medisarna. Och vi har medisar, eller sjötestar menar jag. Har vi. Oj. Ni kommer få hänga med lite efter det här eventet också. Och jag kommer sätta mig i Loa. Bra jobbat. Oh my god, vad kul! Nej, men vad fasen. Hallå, kolla bakom dig. Kolla hur man sitter i luften. Gud. Jag måste avsluta login. Men tack för att ni har kollat. Vi ska göra fler videor. Ha så bra. Hej då!